När mobila teamet skulle rekryteras i kommunen så fick jag uppdraget att sätta ihop en ungdomsgrupp för att vara med och intervjua. Tanken var att vi skulle ha två grupper som intervjuade. En tjänstemannagrupp och en ungdomsgrupp. Så jag samlade en grupp ungdomar som fick skriva ett eget intervjumanus med hjälp av mig och som sen fick hålla i parallella intervjuer med de sökande. Efter det så hade ni, ja, Libbin var då en av dem. Efter det så fick de framföra sina synpunkter och åsikter till tjänstemannagruppen som sen fattade beslut efter det. Och jag tyckte att det här var en sån succé och tänkte såklart att varför har vi inte alltid gjort så här och det borde vi kunna utveckla. Så att vi fattade beslut att det här skulle bli rutin på ungdomsavdelningen i Klippan. Så att när vi då skulle rekrytera en fritidsledare till Ung Fritid så började vi med att köra en workshop på fritidsgården där vi samlade alla besökarna den kvällen som fick komma med sina synpunkter på vilka egenskaper den här nya fritidsledaren skulle ha, vilket vi skrev ner på ett stort papper. Efter det så valde vi ut 3 stycken frivilliga ungdomar som fick vara med i hela processen. Så att vi hade till att börja med ett möte för att välja ut vilka vi skulle kalla till intervju. Sen hade vi ett möte där vi skrev intervjumanus. Sen körde vi intervjuerna kvällstid så att ungdomarna kunde vara med. Och efter det så hade vi ett möte där vi helt enkelt gick igenom alla de som hade intervjuats och körde en omröstning där alla hade samma röstmängd. Och så valde vi ut vem vi skulle erbjuda. Och det här var en succé. Och du, Libben, var ju med. Vad har du för tankar kring hela upplägget och hur upplevde du det? Jag tyckte det var jätteroligt att få vara med i rekryteringsgruppen. Jag var med i 2 av dem, både med hela teamet och när vi skulle utse en ny fritidsledare. Och jag tyckte det var extremt roligt, framförallt för att vi känner ju redan våra fritidsledare sedan tidigare. Och det skulle kunna vara skönt att vara delaktig och kunna få välja vem som blir den nya fritidsledaren. Eftersom att vi som besökare kommer ju umgås med dem väldigt, väldigt mycket. Och därför så vill man helst ha någon som man känner sig trygg och glad med och som man faktiskt tycker om. Så det var ju extremt roligt och jätteskönt att få vara med i den. Och det kändes verkligen som att både Lasse och resterande av personalen faktiskt lyssnade på vår röst när vi väl försökte så här berätta om varför vi inte gillade någon eller ifall det var någon som vi tyckte extra om. Och sen var vi inte alltid sams, men det handlade om kompromissa och hamna i mitten någonstans och försöka bara försöka komma överens till slut. Och det tyckte jag vi skötte galant. Mm, det gjorde ni. Och du var inne på det lite grann, men det som gjorde att det blev så otroligt bra, tycker jag, det är ju att dels så tillförde ju ni helt nya frågor som vi inte hade riktigt tänkt på, och nya synvinklar. Till exempel kom ni med frågan, ni ska få göra eller kommer tvingas göra orosanmälningar ibland, hur gör ni det utan att vi unga ser er som golare eller källare? Mm. En jättebra fråga. Ja, saken är den att vi som ungdomar har ju en helt annan synvinkel än vad personalen som kommer jobba med de fritidsledarna har. Vi tänkte ju, jag tyckte den frågan var väldigt intressant eftersom att det är ju väldigt så när du är ute bland oss att ifall du gör någon orosanmälan och sånt och man känner att man kanske, att du berättar någonting som man kanske inte vill, så känner de kanske att du berättar för mycket om någons privatliv, men då måste man väl lära personen att jag vill bara ditt eget bästa. Så det var väl mer det, vi kände väl bara att vi ställde frågor som vi tänkte att fritidsledarna kanske inte kunde göra eller Lasse som chef kunde göra, för att det kändes mer typ så här mer okej när det kom från oss ungdomar, om man säger så. Så att ja, det var kul. Och det ställer ju också större krav på den som blir intervjuad. Att svara tjänstemannamässigt eller att svara korrekt blir inte lika enkelt när den gruppen man faktiskt ska jobba gentemot sitter och också kräver rätt svar på något sätt. Och rätt resonemang. Sen får man också tänka att en av grundtankarna med att använda det här sättet att rekrytera, det är att som vi ser i våra verksamheter så finns det 3 parter som påverkas av när man anställer någon. Det är ju såklart jag som chef, det är kollegorna och det är ni besökare. Så självklart borde alla de här 3 parterna vara med och välja vem som ska jobba i verksamheten. Och det känns som att det här har blivit
det har blivit skitbra. Så att nu är det här rutin. Nu är det här vi kör på. Dessutom är det ju barnkonventionen har ju blivit lag, så att det spelar ju rätt bra in där också. Mm. Under intervjuerna så lät vi ungdomarna testa de sökande i lite ordförståelse. Ord som används av många unga idag. Libin, vill du testa dem som tittar? Ja, det här var några ord som vi valde att använda på intervjun. Tamam, guz, yani, de'adi och aina. Kunde ni dem?